Klart. Ett. Två. Kör. Då har vi dem iväg i kvällens första lopp. Det var galopp direkt för nummer två, Amina Willow. Snabbast ut och tar täten har vi nummer sju, Donny Darko Font, som leder in i den första svängen. Följs närmast av nummer ett, Olivia Cougar, som följer på innerspår. Första häst i andra spår blir det för nummer tre, Diva. Nere som trea på inner, nummer fyra, Global Daylight. Men upp till 500 meter, nummer 7, Donny Darko Font, kommer dit på 17,2. Längre ner som femte häst efter en liten lucka, 5, Heartbeat Thunder. Som efter sig i andra spår har nummer 8, Shakara Dupont. Samtidigt så nummer 7, Donny Darko Font, har dryga... Diskvalificerad häst nummer 2, Amina Willow med Per Nordström. Nummer 9, Jojo du Sigon, finns som fjärde häst i andra spår och som fyra på innen, 6, Lord Tobin. Vi varvade på 17,4. För nummer 7, Donny Darko Font, som leder ut på slutrundan. Andra paret, 3, Siva, 7, 1, Olivia Cougar. Sedan som andra häst i andra spår, nummer 5, Heartbeat Thunder. På trea på innen, 4, Global Daylight. Lite rörelse i fältet här nu ut på långsidan. Det är nummer 5, Heartbeat Thunder, som stöter via tredje. Samtidigt så vi passerade 1500 meter på 17,3. Fram upp utvändigt ledaren, nummer 5, Heartbeat Thunder. Via tredje spår längre ner, nummer 8, Shakara Dupont. I ryggen på denna 9, Jojo du Sigon. I rygg på ledaren fortsatt ett, Olivia Cougar. Men tempot ökas på ledaren, som dock har lite små problem med stilen just nu. Nummer 7, Donny Darko Font, leder in på upploppet. Nummer 8, Shakara Dupont, provar via tredje. Mellan nästa 5, Heartbeat Thunder, 1, Olivia Cougar, som nu kommer via stretchen. 7, Donny Darko Font leder, 1, Olivia Cougar närmar sig. Det gör även 8, Shakara Dupont. Så kommer snabbt en bit ut på banan, 8 eller 1, den sista biten. Och det blir bort, och det är galopp för 1, Olivia Cougar. They tell me I'm too young to understand. They say I'm caught up in a dream. Well, life will pass me by if I don't open up my eyes. So that's fine by me. So wake me up when it's all over. When I'm wiser and I'm older. All this time I was finding myself in diskvalificerad häst nummer 1, Olivia Cougar, Fredrik Persson. We'll be right back.
Då har vi ordningsföraren klar ifrån lopp nummer 1. Där ser jag nummer 8, Shakara Dupont och Stefan Persson. 2 nummer 7, Donny Darko Font, Ken Ecke. 3 nummer 6, Lord Tobin och Rickard Svanstedt. Ordningsföljd 8, 7, 6. Shakara Dupont är uppförd av Ekeri Wilton i Schweiz. Det är E-A-R-L, Ekeri A. Rayons ifrån Frankrike som äger. Det är Kevin Gondé som tränar och sulken satt, alltså Stefan Persson. Ja, dagens första lopp på Åby inleds med Stefan Persson och Shakara Dupont som vinner dagens första lopp. Ja, just det. Nu är det coronatid. Stort grattis, Stefan. Tack så. Ja, vad fick du reda på av Kevin inför det här loppet? Ja, jag hade rätt bra koll på hästen faktiskt. Jag var faktiskt i Bergsåker när han startade sist och Rickard Skoglund så körde och var väldigt imponerad av han och sa att det var riktigt fin häst. Så jag visste att han var bra. Berätta lite om loppet. Ja, det var ju ett tufft tempo tycker jag för det var ett tvåårslopp och den här stod 20 efter så han fick kämpa för att vinna. Men han gjorde det väldigt bra. Jag tror det är en riktig framtidshäst. Stort grattis. Ska vi ta några ord med Kevin också? Congratulations, Kevin. Ja, oh, thanks. Can you tell us a little about the horse? Yeah, very kind. He came to me like 3 months ago maybe. And they want to try. He's from Switzerland, so he cannot really race in France at the moment. So then he came to me and everything went perfectly. What do you have for the plan now? Is going for the winter rest? Yeah, now it's going to be like 4 or 5 weeks, take it easy, and we will see him only next year from now. What do you think about next year? I don't know, I haven't looked yet, so I have to check with what's the plan with the owners also. Congratulations to the nice win. Oh, thank you very much.